Första gången programmet hemma. Viveca Lindfors, välkommen. Tack ska du ha. Spelar fortfarande i Sverige, varför det? Ja, det har blivit så på sista tiden. Jag var ju här förra året med Anna och så gick ju så bra de var med att komma tillbaka. Här är jag nu igen. Nu ser det ut som jag skulle vara här i vår kanske också. Och göra jag har en liten Strindbergs afton som jag har satt ihop med några unga amerikanska skådespelare. Och nu ska vi ha något slags samarbete med Pistolteatern. Så det blir väl att jag är tillbaka igen. Och vi hoppas att nästa Strindbergsfestival att vi ska kunna spela den både på engelska och på svenska. Det blir jätteintressant. Men varför tillbaka till Sverige? Varför? Ja, hördu, jag åker där man vill ha mig, va? Om de vill ha mig för någonting som jag tycker om att göra, då åker jag. För att det viktigaste för mig vid den här punkten i livet, som Anna säger, är att jag gör vad jag tycker om. Sånt som jag behöver göra, som jag vill göra, som jag tycker är bra. Som jag tycker att folk ska höra, som är bra för mig. Ja. Det måste ju vara bra för mig. För jag menar, om inte jag slutar min föreställning och känner, nu känner jag mig starkare och bättre, nu har jag lärt mig någonting. Det måste man liksom känna efter varje föreställning. Om man då gör en massa strunt, då är det inget roligt. Har du råd att ha den inställningen? Ja, jag menar, de betalar ju i Uppsala för vad jag gör. Och min Strindbergs-grej som jag håller på med i New York, Den får jag absolut ingenting betalt för. I Amerika jobbar vi utan pengar hela tiden. Det enda man får betalt för är tv och film och sådär vidare. Och det gör jag ju ganska mycket. Så att jag tar pengarna här och så sätter jag dem där. Och ja, så håller jag på och ja, tjafsar på sådär som en senare. Men det är ju inte många människor, trots allt, som vågar säga jag gör bara det jag vill. Nej, ja, jag vet inte vad det gäller andra människor, men det finns ju folk som gör vad de vill. Ja. Strindberg till exempel. Jag menar, han skriver ju precis vad han vill, ständigt. Han är en bra symbol för oss alla. Det finns ju folk som gör vad de vill. Jag tycker egentligen att alla stora artister så småningom kommer runt till att om inte de gör vad de känner att de måste göra, då funkar man ju upp hela grejen. Men jag menar, det blir förstört allting. Jag kan ju inte vara stark och ren och verklig på scen om jag ljuger i mitt liv. Det går inte. Gör inte det? Nej, det går inte. Jag tror att det är samma människa. Så att jag menar, det är det som är underbart med mitt yrke. Att man liksom måste arbeta på sig själv som människa. Därför att det syns ju på scenen på något sätt vem man är. När lärde du dig det? När lärde jag mig det där? Ja, det är en bra fråga. Det, när jag kom till, jag menar vad jag har mest lärt mig i Amerika är att stå på mina egna ben och använda mig själv så mycket som möjligt. Mm. Inte ha en mask, inte spela en roll. Mitt yrke tror man då att man spelar roller, men det gör man ju egentligen inte. För jag menar, varje grej som jag spelar, jag måste vara med hela tiden på något sätt. Och det lärde jag mig ju egentligen genom Lee Strasberg, tycker jag, på The Actors Studio. Som jag hade varit i Hollywood i 4, nästan 5 år och kände en enorm frustrering. För att jag inte utvecklade mig som skådespelerska. Jag visste på sätt och vis att jag vet inte mitt yrke så där som jag borde veta det, kände jag. Så när jag fick ett tillfälle att åka till New York, nej, det låter så lätt, för det är alltid mycket svårare att göra beslut, men jag menar, så småningom så blir beslutet gjort. Jag åkte till New York och gjorde en pjäs och då blev jag introducerad till Strasberg och The Actors Studio och så vidare. Och då tänkte jag, jag måste absolut stanna. Och det gjorde jag, så jag bodde där på den där studion, bokstavligt sett, i 4 år. Och sen, då lärde jag mig mycket från Lee Strasberg, han var en fantastisk lärare. Och han sa en gång till mig,
I want to see you, Viveca. Jag vill se dig, Viveca. Jag blir jätterädd, va? Ja, det kan jag förstå. Det är fruktansvärt. Ja. Vem är jag? Va? Jag är ju skådespelare, jag kan ju gömma mig bakom de här rollerna. Nej, dig, va? Då sprang jag till psykolog, va? Gick jag till min första psykolog. Och jag tycker kombinationen av Strindberg och psykiatri har varit för mig jättegivande. Va? För att, ja, men då, när man går i psykiatri, då lär man sig så mycket om sitt eget liv. Att man är inte rädd längre för att, jaha, då var man en jävla fjälla någon gång. Va? Och man ljög, och man gjorde det. Då förstår man varför man gjorde allt det där. Va? Så kan man använda sig för det på scenen. Va? När jag spelade Mother Courage efter att jag hade varit i psykiatri, så var det en mycket bättre... Jag var inte alls rädd för att vara en skittant. Va? Därför att jag visste precis varför det hade blivit på det sättet. Jag förstod allting bättre. Man förstår allting bättre. Har det gått så långt att du till och med tycker om dig själv? Ja, jag tycker nog ibland om mig själv. Inte alltid, men jo. Jag tycker i alla fall jag är den jag är. Och jag tycker om mig själv därför att jag försöker vara den jag är. Ja, det tycker jag är bra. Om man skulle göra om sig till så är det klart att man skulle göra om en massa grejer, va? Jag tycker egentligen att jag inte vet tillräckligt. Jag vet en massa mänskliga grejer, det vet jag. Men jag har ju inte läst mycket. Jag tänker, jag borde ju gå tillbaka till skolan och läsa allt det här. Det är så mycket som inte jag vet. Jag slutade skolan när jag var 16 år gammal. Jag kommer inte ihåg en grej som jag lärde mig i skolan. Inte en. Kommer du ihåg någonting från din skola? Nej, jag minns bara att kemiläraren grät. Jo, men litteratur kommer jag ihåg. Så jag kommer inte ihåg någonting. Det bästa var att min pappa började att läsa poesi med mig när jag var 13-14 år. Och det egentligen på det sätt som jag upptäckte att jag hade någon slags talang för det här grejen. Och poesi har blivit en mycket viktig grej i mitt liv. Jag tycker... Att läsa poesi, för första så tycker jag att det tillhör skådespelerskan att göra det, eller skådespelaren. Inte så mycket diktaren, va? Men han kan ju inte vårt yrke. Och jag kan inte hans yrke, men jag kan representera hans yrke. Mm. Jag tycker vi är bra på att läsa poesi. Pauline Brunius, jag vet inte om du kommer inte ihåg henne. Jag har inte träffat henne, men jag läste om henne. När jag var 13-14 år så såg jag henne läsa poesi en hel afton. Ja, det var jättetjusigt. Och då lär man sig språk på ett sätt som inte man lär sig annars, va? Orden och att det är viktigt, att ord är viktigt, att man håller det framme, att man inte droppar det och så vidare. Det är ju jättebra när man är skådis att inte man slarvar bort med replikerna. Om man tittar på film mycket så snackar de så här och så försvinner och så talar de högt och så försvinner det igen. Men när man läser poesi, då är ju varje ord viktigt på något sätt. Vi ska se en del av vad du gör idag. Jaså. En bit från Anna Tattarplickan. Vad är titeln på pjäsen? Tattarkullan, så är det. Tattarkullan, ja. Hon är en kulla. Vem ska följa mig till min grav? Det ska jag göra, säger Hans. Kommer han springande där från potatiskällan. Han sorterade potatisar. Vilka ska vara kvar? Vilka ska vi ta med oss? Han slog armarna. Och farfar Jonas. Jag kommer tillbaka, sa han. Ja. Det lovar jag. Jag älskar dig. Han visste alltid min hand. Vi ska inte leka med blodsband. Ja, visste min far också. Blir du nöjd? Jag tycker om Anna och du. Och jag tycker egentligen att nu för tiden att jag vet hur man ska spela teater. Det är klart att i
varje föreställning som man ger så är det vissa grejer som är bättre än vad den var igår. Och kanske inte tillräckligt bra när det gäller min åsikt. Va? Men man vet sitt yrke vid det här laget, tycker jag. Du har dig fast vid att vara skådespelare. Du har inte helt övergått till att skriva eller regissera eller något annat. Nu vill jag ju fruktansvärt gärna regissera. Ja. Därför att jag tycker att jag vet så mycket. Och jag vill använda mitt kunnande. Och det finns ju mycket få roller. Jag menar, Anna skrev jag ju själv. I'm a woman gjorde jag själv. Mm. Det finns ju inte roller för kvinnor i min ålder. Det finns ju inte. Så att om man då ska använda sitt kunnande, då måste man hitta en annan väg. Va? Att skriva i ett sätt, att regissera i ett annat. Det är ju, jag är ju inne på det nu. Men det är ju inte därför att jag tycker om att spela. Utan det är ju bara därför att det liksom inte finns så mycket. Och du vet att jag vill arbeta. Va? Jag vill alltså använda mig själv. Jag tror ju definitivt, jag vet faktiskt för du, att om man ska vara frisk, då måste jag spela. Jag blir frisk av att spela. Är du säker på att, eller snarare, hur har du kommit till insikten att du har någonting att förmedla? Hur vågar du fortfarande tro det? Ja, det känns ju riktigt att göra det. Ja. Och jag tycker ju dessutom, som Eleonora Duse sa, att jag är ett media. Jag är ett vad säger man? Medium. Jag menar, jag har ju inte gjort mig själv. Jag var ju född av någon i någon speciell kombination, va? Pappas frön och mammas. Ja, det är ju så märkvärdigt det där med hur det händer. Va? Jag ska inte berätta för dig nu. Men det är ju så märkvärdigt när ägget och fröet möts. Och vilket ägg. Ja. Det är ju tur alltihopa. Verkar det som. Va? Men det ligger väl någonting bakom. Men jag menar, man är född med någonting, tror jag, som inte jag har någonting att göra med. Men jag menar, jag har haft en enorm lyckan, kan man säga, i livet. Att jag förstod vad jag borde göra, va? Det är klart att jag ibland har tappat bort den där. Jag menar, jag verkar så stark och fin just nu, va? Men jag menar, jag är inte alltid så där, va? Det är klart att jag har tvivel och sådär. Men i alla fall jag kommer ihåg när jag var 5 år gammal. Och min mamma tog mig till sån här dansklass. Och jag stod i den här studion. Jag var alldeles ensam. Och det var en mycket vacker höstdag. Och då kände jag att jag är hemma på något sätt. Så att jag visste väl innan mig redan då att jag ska vara i en värld där man skapar och så vidare. Kan du sakna dansen? Att aldrig ja. Jag var mycket ledsen att jag slutade att dansa. För jag slutade ju dansa när jag var sådär 8 eller 9 år gammal. Då flyttade vi till Lidingö tyvärr. Det var för jobbigt att åka fram och tillbaka. Mm. Men jag brukar ju gå i sådana fall. Du kommer inte ihåg henne. Nej. Hon var underbar människa. Hon var den första moderna danslärarinna som vi hade här i Sverige. Hon var en märkvärdig kvinna. Och jag var ju helt inne på dans. Men då blev det liksom slut. Och sen började jag läsa poesi. Och då blev det skådespeleri istället. Men dans är ju underbart. Men jag arbetar ju med min kropp alltid. Det måste jag nu för tiden. Om inte jag gör det varje dag så är det hopplöst. Så du gör det varje dag? Varje dag. Hur då? Ja, nu. Jag har sån här ledgångsreumatism som jag hade. Några månader var jag var jättesjuk. Så nu går jag på såna där de har maskiner. Vilket jag alltid tyckte var jättetråkigt. Men nu har jag upptäckt att det är fantastiskt bra. Så jag gör alla de här maskinerna, va? Och så simmar jag. Och så arbetar jag i sån här pool och så vidare. Jag måste varje dag. Jag är totalt frisk nu, va? Men det är definitivt därför att jag håller på hela tiden.